Efter 10 bollars torsk hemma mot Ystads IF i första tävlingsmatchen, tänker Emil Schuster, vadå? Ja. Dålig match för oss. Dålig match för dem också, men jag tycker vi bjuder upp till alldeles för mycket. Ni slog Lugi med 4 bollar häromdagen och ja, idag var det ett annat lag, känns det som. Absolut, vi går inte för det. Fine att det är cupmatch och det är liksom så här, men det krävs mer från oss. Mm. Och ni blev upplåsta på 9 meter väldigt ofta, där du huserar då. Hur ser du på ert, så att säga, 9-meters-spel idag? Det är svårt att säga nu, men framförallt om de har 2 stora treor så kan vi inte liksom gå på noll fart, utan det gäller ju att ha lite snabbhet så att vi får rörelse på dem, och jag tycker inte vi har det alls idag faktiskt. Och då blir det plan B, och då blir det att försöka skjuta över ett dubbelblock där Filip Stenberg på. Över istället, ja. Ja, från 12 meter. Det gick inte så jättebra. Nej, tyvärr. Nej. Vad betyder cupen annars för Vinslöv? Ni har ju som klubb väldigt positiva erfarenheter därifrån. Alltså, det är väl klart att det betyder mycket om man vill gå vidare och allt så här. Men framförallt så är det ju extremt bra träningsmatcher. Framförallt nu när vi satsar som vi gör så vill man ju alltid ta kliv. Nu fick ni en rejäl örfil och sen väntar nyckelmatch då nu på tisdag mot Karlskrona. Ja. Det är både HK Hästö och IFK Karlskrona, store och lillebror där ute. Hur ser du på fortsättningen? Nej, jag ser positivt på det. Det gäller ju att skita i denna matchen och gå vidare nu. Och de ska få en tuff match på måndag, Hästö då. Så ni möter i Kristianstad? Ja. I A-hallen där. Där har ni ju också goda minnen. Ja. Där har ni stått bättre gäng än Hästö. Precis, nära hem också. Ja, precis. Nära till bonken. Ja, precis. Det vet man. Det ska vi inte gå in på nu. Det är trots allt fredagkväll. Du, vad tycker du om försäsongen annars för er del? Vinslöv har ju blivit ett lag som många har håsat upp. Mm. Nej, du nämner som ett topp 3-lag. Det gör ju Sebastian Hansson också, era nyblivna pamp. Ja, ja. Nej, vi har haft en skitbra försäsong och tuff fys och löpning och nya spelare och fått in alla, så att jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Försäsongen först. Ja, okej. Okay. Allsvenskan då. Vilka är huvudkonkurrenterna där? Ove Helsingborg ska väl vara favorit? Ja, framförallt Ove. Men alltså, det är väl klart alla på något sätt är konkurrenter. Allsvenskan är ju en serie som är oerhört jämn. Så jag skulle säga att alla är våra konkurrenter egentligen. Mm. Det är väl egentligen Ove som man kanske har lite extra nys på och vill slå. Men alla matcher är tuffa. Alltså. Utan att jämföra er rakt ut med Alstermo, men känns det som att Vinslöv skulle kunna göra något liknande? Det lilla laget från den lilla orten som gör en kraftsamling. Ni har ju till och med nätverksträffar som är nästan i deras klass. Liksom, som faktiskt utmanar dem att gå upp. Ja, alltså, jag tror inte det är någon annan som tänker om någonting annat. Utan visst att vi är en liten, liten by, men alltså det är bara handbollsligan som gäller. Alltså, det finns inget annat. Så att, vi kan göra som om utan tvekan.